Dr. Snuggles, hela två värld ska bli bättre. Dr. Snuggles, hitta då på något nu. Dr. Snuggles, flyger till stjärnornas land. Dr. Snuggles, hitta till regnbågens rike. Dr. Snuggles, bygger ni snillrig maskin. Karamba! Jag är framme! Är det tävling? Señorita! Señorita! Ni är inte förstås spanska! Försvinn från mitt kök! Jag sa försvinn från mitt kök, ha? Inte du, Matilda? Jag flyger hit och söker eld och tar ett snaggel. Schuss! Schuss! Ut! Ut! Försvinn! För alltid! Karamba! Vad hey, hände? Hej! Inte det var snaggels! Hej med mig! Karamba! Vad är det, Norpan? En flygande monster! Jag är på Bajan, Bajan! Jag flyger från Brasilien! Ifrån djungeln! Från er onkelby! Åh, är något på tok! Fåglar, apor, människor, allt förvandlat till fjärilar! Fjärilar? Då var det allvarligt. Jag tog fram min letarrätt på altmaskin för att se efter. Onkel Bill är upptäcktsresande. Han far till öde trakter och upptäcker okända floder. Han bestiger mystiska berg och söker efter märkliga djur. Jag tog in Amazonjungeln och försökte få syn på Onkel Bill. Där var hans tält och fjärilarna. Och där var också Onkel Bill. Han såg verkligen bekymrad ut. Jag måste fara dit genast. Till djungeln? Till Brasilien. Till onkel Bill i Amazonjungeln kom han snabbast med rymdraket. Och min sprutti bang bang kunde ta mig dit på nolltid. Beata packade en utflyktskorg. Varsågod. Grevlis och Matilda dammade av sprutti bang bang ordentligt. Inga ben brutna. Nej, sprutti bang bang skulle aldrig kunna föra oss till onkel Bill. Förlåt mig. Strunt i det, Norpan. En ny raket kan vi alltid göra.
men en ny mus kan vi aldrig göra. Men hur ska jag nu komma till onkel Bill? Amazonjungeln ligger tusentals mil härifrån. Och allt där borta håller på att förvandlas till fjärilar. Nu är det bråttom. Stopp ett tag. Ät inte upp mitt hem. Jo, nej, nej, det är klart. Jag ber om ursäkt. Det finns en massa lediga äpplen. Den lilla masken hade gett mig idén till en ny uppfinning. Grevlis, vi ska bygga en mekanisk mask. Vi gräver oss genom jorden istället för att flyga runt den. Precis som masken i äpplet. Va? Vad ska ni kalla den, Eldadare? Jag ska kalla den... Ja, ja. Jag ska kalla den för Snuggles maskmobil. Ja? Bra! Jag hoppas att den ska fungera. Nu då. Mobil, dumt. Redo. Go. Oj då, jag hade ju glömt hur mörkt det var där nere i jorden. Eftersom vi inte kunde se vart vi for så fick jag lita på kontrollpanelen. Vi kunde dyka och vi kunde stiga. Det var i alla fall huvudsaken. Sådär, sådär. Neråt pilen gick upp och uppåt pilen gick ner. Och visst inte att styra den här envisa maskinen. Men till sist steg vi uppåt. Vi kom upp i ett hus. Mitt hus. Hjälp mig ner, hjälp mig ner. Vad sysslar ni med där uppe, Beata? Sysslar, sysslar. Hjälp mig ner. Det tog en bra stund för oss att få ut maskmobilen från köket. Men snart var vi klara för ett nytt försök. Tanken på att onkel Bill kunde förvandlas till en fjäril gjorde oss alla väldigt oroliga. Den här gången vägrade Beata att vinka adjö åt oss. Lastmobilen borrades genom jorden mot Amazonjungeln och onkel Bill. Karamba, vilken värme, karamba! Det började bli väldigt varmt. Tack, Grevlis, snällt av dig. Nej, drick inte upp allt. Jag är också varm. Gojan Bojan gjorde sitt bästa för att svalka oss.
Var vi framme? Eller hade vi kommit till en ny och främmande värld under jorden? Det såg inte ut som Amazonjungeln. Var var vi någonstans? Hos den hemska, hiskliga jätten Gubbsiglubbs. Det var en konstig värld. Allt var gjort av sten. Tillbaka till maskmobilen. Hur skulle vi få undan stenarna? De var alldeles för tunga för oss. Vi hörde något komma, men vad? Var det den hemska jätten Gluffsigluffs som var på jakt efter byte? Varför gömmer ni er? Vi är rädda. Rädda? Spring! Kom tillbaka! Stopp! Kom tillbaka! Vad är det? Vad är det som har hänt? Nej, mus! Mårten, jag blir så rädd. Kom an, så ska vi slåss. Nys. Norpan gör inget ont om du slutar jaga oss. Jag jagade inte. Du glömde ditt paraply. Har du ont? Tandvärk. Det är inte konstigt alls. Du äter för mycket sten. Jag vet, men sten är så jättegat. Jag kan hjälpa dig kanske och bota det onda. Bota tandvärk? Jag kan ju alltid försöka. Jag tog lite sömn, sand ur min läkarväska och blåste det i ansiktet på honom. Jag spikade fast en plåtbit över hålet. Känns det bättre nu? Ja, tandvärk är borta. Vill du göra oss en tjänst? Vad som helst. Jag bad honom flytta undan stenarna från maskmobilen. Ät nu inte så mycket sten i fortsättningen. Jag lovar, doktorn. Bara de inte smakar det så jättegott. Man kan inte bara sluta så där tvärt, eller? Maskmobilen varade sig vidare genom jorden. Jag hoppades bara att vi skulle komma upp på rätt ställe. Vi är snart framme, Grävlis. Här ser det verkligen ut som Amazonjungel. CCL Snuggles, vi var annorlunda tält med onkel Bill. Utmärkt, bra. Gå igen, börja visa vägen. Lyssna. Där är han. Bort nu, amigos. Onkel Bill. Vad jag är glad att se dig, Snuggles. Jag började tro att du inte skulle komma.
Onkel Bill berättade att fler och fler djur förvandlades till fjärilar varje dag. Jag kan inte förstå det, Snuggles. Rena mystiken. Ta ett lugnt, Dr. Snuggles löser gåtan. Men hur? Hur? Nästa dag gav vi oss in i djungeln. Om vi fick se ett djur förvandlas till fjäril så kunde vi kanske få reda på orsaken. Norpan gillade inte djungeln något vidare. Kan jag få tillbaks vår mus? Tackar. Vi trängde allt djupare in i djungeln och såg fler och fler fjärilar. De fladdrade runt lianerna. De satt som färggranna blommor i träden. Jag lyssnade efter fågelkvitter och letade från andra djur. Men allt var dödstyst. Det var förfärligt varmt i djungeln. Oj! Hästen inte bli kysst, damen. Åh, det är synd. Han är så gullig. Kom nu, Norpan. Adjö, mitt gullig gull. Titta! Den bild! Rör den inte! Rör den inte! Dr. Snuggles! Dr. Snuggles! Där fanns förklaringen. Alla som rörde vid jättesvampen förvandlades till fjärilar. Var lugn nu, onkel Bill. Det måste gå att få ordning på det här. Fråga laman. Laman? Det äldsta och klokaste djuret här i Amazon-djungeln. Vår lamakna allt. Och så gav vi oss iväg för att söka upp laman. Gojan Bojan visade vägen. Grevlis och jag byggde en flotte som skulle föra oss upp för Amazonfloden till den kloka gamla lamans tempel. Gojan Bojan var säker på att hon visste vägen. Om nu laman kände till allt om djungeln så kunde han kanske hjälpa onkel Bill och alla andra som hade förvandlats till fjärilar av den förtrollade svampen. Det var väldigt jobbigt att paddla. Men så fick Gojan Bojan en idé. Vänta, ta det, Snuggles! Hör på! Vi skulle försöka med fjärilsdragkraft. Den stora vita lammans tempel! Jag går inte in! Var inte dum nu.
Välkomna, mina vänner. Vad kan jag hjälpa er med? Jag heter Snuggles. Snuggles. Jag berättade allt om den förtrollade svampen och hur den hade förvandlat onkel Bill och alla djuren i djungeln till fjärilar. Är han onkel Bill? Ja, faktiskt. Ta vatten ifrån springbrunnen, häll det sen på svampen så får ni se. Jag gjorde som han sa. Jag fyllde en kanna med vatten från den magiska springbrunnen. Tack, o store vita lama. Till slut var vi framme vid stigen som ledde till den förtrollade svampen. Och där stod den fortfarande. Jag tror jag drömmer. Är det där du är, onkel Bill? Valerie! Vad märkligt! Vilken knasboll! Kan jag vara till hjälp? Överallt i djungeln följde små stjärnorna ner på fjärilarna och bröt förtrollningen. Djungeln blev full av djur igen. Full av djur. Elda och Tare Snuggles, kom snart tillbaka. Hej då. Klar allihop, vi far hem. Doktor Snuggles? Ja, borta bra va? Men hemma bäst, eller hur?